då gör vi så att vi börjar med wildcard-laget. Och då välkomnar jag upp Jessica Daverius, Torkel Danielsson, Louise Fuchs och Simon Hellström. Hej, vi är då laget YouFill och vår tanke är att utveckla en app för bipolära personer. Och det vi tänkte göra är att analysera sömncykeln så vi kan ha en sensor i sängen. Så man behöver egentligen inte göra något själv när man går och lägger sig. Och denna sensor ska då se om du till exempelvis har sovit väldigt dåligt en natt eller flera nätter. Då ska den informera dig om närmsta vårdcentral och den ska också skicka informationen till din kontaktperson inom vården. Så det här är för att undvika att de då hamnar i återfall. Att man hamnar i en ny manisk fas. Så för att mildra den. Jag kan passa på att ställa en fråga till er också. Vad innebär wildcard-laget? Jag tror att det är en spännande blandning personer som första gången träffades igår. Och vi är jättetaggade på att skapa det här tillsammans. Så det är vad det innebär. Kul! Så varmt välkomna och snacka lite extra med de här tycker jag, om de ser välga ut det hacket. Så stort tack till er.